Varmt, varmt välkomna till Nobel Calling 2021 och till det här samtalet som handlar om coronaimmunitet och som arrangeras av Vetenskapsrådet i samarbete med Nobelprismuseet. Jag heter Helena Bornholm och det känns fantastiskt roligt att sitta här den här morgonen därför att idag så startar Nobelveckan. En vecka då hela världens blickar riktas mot Sverige och Stockholm och vikten av forskning, vetenskap, litteratur och fred står i fokus. Bland annat i det här samtalet men också via många andra evenemang som är på stan och på nätet. Och vilka dessa är kan ni läsa mer om på Nobel Callings hemsida. Det här evenemanget spelas in. Så om du vet någon som inte har möjlighet att följa oss live så får du hemskt gärna tipsa om att man kan se det här i efterhand via Vetenskapsrådets YouTube-kanal. Och i slutet av sändningen så kan ni som är med oss live ställa frågor till våra gäster. Och ni kan skicka in det här via chatten på YouTube under samtalets gång så tar vi upp det på slutet. Och vill ni twittra så gör ni det gärna genom att tagga @NobelPrizeMuseum eller @Vetenskapsrådet till både och hashtaggarna Nobelcalling, Nobelcalling 2021 eller Nobelcalling Stockholm. När det här direkt sänds så är det faktiskt bara några timmar kvar till vi får veta vilka, vem eller vilka som får Nobelpriset i fysiologi eller medicin. Och därför känns det extra roligt att ha två duktiga forskare inom det här området med oss här i studion. Marcus Buggert, biträdande lektor och docent vid Centrum för infektionsmedicin på Karolinska institutet. Och Sue Ahlemann, docent och överläkare vid infektionskliniken på Karolinska universitetssjukhuset. Välkomna. Tack. Ja. Marcus, du forskar på så kallad cellmedierad immunitet, som vi strax ska komma in på vad det är för någonting. Men det handlar om immunreaktioner som involverar så kallade T-celler istället för antikroppar. Och vad skillnaden är och på vilket sätt det här skyddar kroppen, det ska vi prata om under det här programmet. Också, du forskar också om covid-19 bland annat. Och du var bland annat också huvudprövare för läkemedlet Remdesivir, som var det första läkemedlet mot covid-19 som blev godkänt i EU förra året. Ja. Men en liten inledande fråga. Ni kom hit nästan med handen i halsen i morse. Hur har det här gångna 1,5 året varit för er? Ja, det har varit intensivt kan man lugnt säga. Men utmanande och man har lärt sig extremt mycket måste jag säga. Det är som att informationen uppdateras i realtid också över sociala medier tycker jag bland annat på ett helt annat vis jämfört med vad jag har varit med om innan. Så det har varit utmanande men det har också varit roligt att följa det i realtid. Mm. Jag håller med om att det har varit otroligt mycket arbete och väldigt utmattande och samtidigt spännande. Det har ju aldrig hänt så mycket att kunskapsökning har liksom exploderat så fort och som alla forskare verkligen har satsat hjärnet för att kunna få bukt med vad är det här för någonting. Hur korsades era vägar? Liksom, hur började ni samarbeta kring covid-19 och coronavirus? Ja, vi kände ju inte varandra innan, eller vi hade aldrig liksom, kanske kände till dig, men inte. Mm. Och det var att vi skulle påbörja en biobanksamling på Karolinska. Och så var det professor H.G. Ljunggren. Och sen kom vi liksom in i kontakt med varandra. Ja, men vi skulle kunna göra något projekt ihop och sen har vi jobbat intensivt ihop efter det. Ja, men det är väl ett ganska bra exempel på verkligen där både mer basala forskare och kliniker möts på något sätt för att kunna utvinna kunskap tillsammans under den här tidiga pandemin där det genereras så extremt mycket häftig data egentligen kring vad händer med viruset, varför blir vissa mer svårt sjuka än andra. Det var egentligen på det sättet våra vägar möttes, precis som så var inne på. Mm. Och vi hade ju ganska, de blev smittade tidigt, de som var i Alperna och kom tillbaka med mild infektion. Så det låg också en unik kohort. Vi kunde påbörja liksom, titta på de patienterna först. Hur ser en arbetsvecka ut? Ja, den har förändrats lite grann, åtminstone för mig. Jag vet inte hur den är för Zoom, men jag är en relativt ung egentligen gruppledare. Så att över en dag nästan, över ett par veckor så förändras det i form av att man... Jag var ju nästan en del av det laborativa till och med. Jag var faktiskt inne och gjorde en del laborativt arbete. Men i all ärlighetens namn så hinner jag inte med det längre. Utan nu är det mer att koordinera och bygga upp, som vi var inne på, biobankning, analysera data
och vara med nästan en hjälpreda för mina gruppmedlemmar som gör mycket av forskningen i dagsläget. Mm. Och jag tänker att jag håller på med hepatit C-forskning och B-forskning förut, och nu läggs det här på något sätt. Så liksom, jag tror inte jag tog någon ledighet första någon helg de första halvåret, tror jag. Så att det har varit mycket att göra, men också roligt. Mm. Jag tänker så här, innan vi kommer närmare in på den forskning som pågår just nu, och så tänkte jag, skulle få ha en snabbkurs här för våra tittare. Alltså hur funkar kroppens immunsystem och vad är skillnaden mellan antikroppar och T-celler? Ja, jag tänkte först visa en bild här med hur det går till när man får covid-19. Och det är ju först att man blir lite smittad. Och först får man lite så här lätta symptom med hosta, feber och ont i halsen och så. Och som ni ser på bilden så får man då antingen milda eller måttliga symptom och kan stanna hemma och läker ut så småningom. Eller så får man svåra symptom och hamnar på sjukhuset. Och då har det kommit olika behandlingar nu som man kan hjälpa covid-19-patienter med. Om man pratar om immunitet eller skydd, då är det frågan mot vad skyddar det? Och det är för att det är väldigt viktigt att komma ihåg mot vad, för det blir väldigt olika siffror efter naturlig infektion eller vaccination, beroende på mot vad mäter vi skyddet mot. Och då är det antingen att man inte blir smittad av det nya coronaviruset eller att man slipper ta svåra symptom. Och det allra viktigaste, även om det är jättebra att få ner smitta, men det allra viktigaste att man inte har svåra symptom, att man inte dör av det. Det är ändå det viktigaste liksom, i mina ögon, att skydd kan ha liksom, nytta mot att motverka att man dör av coronaviruset. Jag håller med om det också. Och jag tror att det är ju någonting också som våra nuvarande vacciner gör väldigt bra också. Vi vet inte till 100%. Är det så att de skyddar helt mot smitta? De har nog gjort det i en tidig fas, men framförallt vad de gör på ett väldigt effektivt sätt. Det är ju att de fortsätter att skydda mot de svåra symptomen. Så att en del individer, fast de blir infekterade, får kanske en mer mild sjukdomsbild andra gången som de blir sjuka. Men jag vet, Marcus, när du ska förklara då skillnaden antikroppar och T-celler och hur de samverkar, så brukar du göra en liten speciell liknelse. Ja, jag har ju fått den här frågan många gånger, och då brukar jag göra följande för att ta ner det på en relativt låg nivå och inte visa vad som är komplicerade bilder. Så att generellt så kan man ju säga så här, vårt immunförsvar består av väldigt många olika komponenter, men när det kommer till vårt så att säga specifika immunförsvar, det är immunförsvaret som är viktigt för att vi ska kunna skydda mot en reinfektion, så är det framförallt två komponenter som är viktiga här och som vi har hört mycket om. Framförallt kanske antikroppar, men det finns också T-celler som är viktiga här. Då kan man se det som följande, att om man tänker sig en borg av något slag, och så har vi orkerna, om man tar en analogi från Sagan om ringen, som försöker attackera den här borgen, så har vi de här två olika komponenterna i form av Legolas, som är antikropparna, kanske hans pilar är nästan som antikroppar, missiler som försöker skjuta ner orkerna innan de tar sig in genom borgen. Men Legolas är en alv i Sagan om ringen, och orkarna är tillhör mörkrets första, eller någonting sådär. Exakt. Onda precis. Ja. Så att i det här fallet så skulle antikropparna vara en super-Legolas på något sätt, som har den förmågan att de kan neutralisera, de skjuter ner fienderna, orkarna, innan de tar sig in i borgen. Men som med väldigt många sjukdomar så är det inte immunitet svart och vitt. Det är många gånger så att en del av orkerna tränger sig igenom, och därigenom så kommer det vara svårt för antikropparna och för Legolas i det här fallet, när det väl sker, att kunna försvara sig mot orkerna. Och därigenom behöver man det här försvaret som ges i form av T-celler, som kan vara Aragorn, kan det symbolisera i det här fallet, som är en person som är väldigt bra på att hantera svärdet, närstrid mer, som kan spränga upp så att säga de cellerna, husen där orken har tagit sig in. Så egentligen summan av det hela är att man behöver både och för att kunna skapa bra immunitet, och det är genom att de här två systemen koordineras effektivt tillsammans man får effektivt skydd mot sjukdom.
Och om man tittar på antikropparna, eller det som man kan mäta på patienterna inom vården, det är att mäta antikroppar. Vi har ingen bra sätt att mäta T-celler. Det kan man göra liksom avancerade metoder på labbet som Marcus gör. Och då finns det två olika tester. Antingen finns det tester på antikroppar man antingen får positiv eller negativt svar. Att man har antikroppar eller inte. Sen finns det antikroppstester när man tittar på nivåer. Och vi vet inte idag om man mäter nivåer exakt vilken nivå behövs det för att ge skydd. Vi vet att om man har inte något svar med antikroppar, då har man förmodligen mycket sämre skydd. Så det är som tecken på hur mycket skydd man har och graden av skydd är ändå, det är som ändå approximerat. Att det är det som vi kan mäta inom vården. Det finns inga snabbtester idag som kan ange huruvida och du har jättemycket bra antikroppar eller antingen eller? Det börjar komma en del tester. Det ska man komma ihåg också med antikroppstesterna, att de har ju blivit väldigt mycket bättre under pandemin. Kunskapsutvecklingen blir bättre. Vi förstår vilka regioner behöver de här antikropparna känna igen för att ge ett bra svar. Så att det har kommit en del sådana snabbtester också. Men jag tror inte fortfarande att de är på samma lika bra som de laborativa testerna som vi till exempel kan göra och beställa via kliniken också, som kan mäta de nivåerna. Men det är de som vi brukar kalla för immunkorrelaten. Man mäter någonting i blodet och det kommer att vara ett korrelat, en association till ett bra skydd. Och där spelar antikroppstesterna en jätteviktig roll fortfarande, tycker jag, för att kunna förutsäga det. Men det som är problemet är ju att när det kommer nya varianter, då mäter man fortfarande antikroppsnivåer mot den gamla stammen. Så det är inte riktigt lika med hur det skyddar mot de nya varianterna. Då behövs det andra tester. Det är en väldigt bra poäng som du tar upp. För att de antikroppstesterna egentligen som vi har, som vi mäter nu, det är mot de här ursprungsvarianterna. Det som kom från Kina till exempel. Men den här nya deltavarianten som dominerar nu, där vet vi att antikropparna neutraliserar lite sämre det jämfört med den här tidiga. Så att bara för att man har antikroppar mot det tidiga så behöver det inte betyda att man kanske har antikroppar som är effektiva att neutralisera de varianterna som cirkulerar just nu. Men jag tror att det kommer komma i framtiden. Det kommer säkert komma bättre tester som kan mäta även det och framförallt neutralisation av den här deltavarianten. Och det kan också vara, alltså vi vet att deltavarianter, man får mycket mer, flera viruspartiklar. Och då kanske inte ett visst antikroppssvar heller räcker för att hamna höga, de massor av virus. Det är så mycket virus. Ja, precis. Ja. Så det är inte liksom inte hela bilden heller. Så det är lite komplext ändå hur man ska tolka antikroppssvar. Jag tänkte bara lite mer gå in på det här med T-celler, för jag tror att många av oss hade knappt aldrig hört talas om det innan pandemin, men då var det väldigt mycket skriveri i media om T-celler. Och så. Förklara lite mer, bara, alltså vad är det som gör T-cellerna så unika? Det som egentligen gör dem unika, det är att jag brukar kalla mig själv för en T-cellsfascinerad, så jag gillar de cellerna utifrån den aspekten att jag en gång i tiden studerade HIV. Jag studerar fortfarande, men den forskningen har fått tyvärr sättas lite på is under den här perioden. Och vad som händer med HIV det är att en del av våra T-celler de infekteras och de slås ut. Och vad som händer då det är att man utvecklar det som kallas för AIDS. Det betyder att man inte kan försvara sig egentligen mot enkla virusinfektioner. Och därför dör man i en, det kan vara lättare lunginflammationer eller något liknande. Och vad T-cellernas roll är, det är egentligen, de har två olika roller. Ett, de koordinerar kan man säga hela immunsystemet genom ett T-hjälparsvar. Och faktum är det att om du inte har bra T-celler som kan hjälpa B-cellerna så kan du inte producera bra antikroppar. Så de behövs även för att producera antikroppar. Och sen har de här andra delarna som jag lite mer jämför med här med Aragon. Det är de T-cellerna som kallas för mördarceller. Det är de som spränger upp celler som redan har infekterats med ett virus. För virus finns inne i cellerna till stor del och då behöver man försvara sig mot det. Så de här cellerna, mördarcellerna, är jätteviktiga för att kunna bekämpa virusinfektioner men även faktiskt tumörer. Så de Nobelprisen, eftersom vi pratar om Nobelpriset nu, som man fick Nobelpriset för ett par år sedan för de här immune checkpoint blockade, det baserar sig faktiskt på att man kom på nya tekniker för att kunna blocka bromsarna i vårt T-cellsvar som gjorde att de kunde attackera tumörerna mycket bättre. Och det har revolutionerat egentligen hela cancerbehandlingen nu för en del cancersorter ska jag säga. Och jag tror att det kommer byggas vidare på det faktiskt även med mRNA-vaccinen nu i framtiden där man kan skräddarsy och T-cellsvar mycket bättre mot tumörer också.
Så de har olika roller, och de är viktiga som sagt för att kunna koordinera responset också. Och utan dem så du överlever inte. Man dör utan sina T-celler. Så det är väl... Om jag har förstått saker så, som är mördarcellerna, eller mörda T-cellerna, de patrullerar liksom i immunsystemet, ja, och attackerar den här cellen, ja. Infekterar sig, den är vi liksom destinerad att attackera. Och så. Precis, så de känner igen på ytan peptider brukar man säga, som presenteras på molekyler som vi kallar för MHC. Och därigenom kan de känna igen de här cellerna, döda av dem och därigenom kontrollera infektionen egentligen, om den skulle bryta igenom det här första linjens försvar. Mm. Så det är deras roll. Och de finns framförallt mycket ute i vävnaderna, lite mindre i blodet. Igen, gör det lite svårt att mäta dem genom enkla blodtester. Mm. Och det är svårt att visa exakta roller av T-celler i skydd mot antingen infektion eller svår covid. För det är så avancerade metoder, man kan inte göra det hos 10 000 personer och titta på korrelat. Men indirekt kanske skulle man kunna säga att man ser att antikroppar går ner, nivåerna går ner med tiden. Och kanske den här smitten, kanske risken för smitta ökar. Men det är inte lika många som insjuknar för svår covid-19 som den skyddar, olika skydd som vi tittar på. Och där inne där kan man säga att det måste vara en annan immunitet som kanske spelar roll. Mm. Och där skulle det kunna vara T- och B-celler, de här långtidsminnesceller som bidrar till varför inte lika många insjuknar i svår covid och dör av det. Mm. Så tänker man. Det är som en direkt koppling. Där är det svårt att visa. Går det att säga något om vilken typ av skydd som är vanligast då förekommande i fallet corona? Alltså egentligen är det väl kombinationen egentligen som är det vanligaste. Jag tror att det är också något som vi har lärt oss med tiden. Det kan vara en del personer som inte ser och konverterar, som exponeras för det. Kanske har T-celler. Men jag skulle säga att det vanligaste förekommande är nog ändå att man har kombinationen av dem. Och det kommer definitivt vara det bästa skyddet också, att man har högre nivåer som är specifika mot det här viruset, det kommer ge det bästa skyddet, i min mening. Har man fullt skydd bara för man har antikroppar eller T-celler? Jag skulle säga, egentligen, vi skulle komma in på det lite grann och diskutera egentligen, men det är just immunitet har ju en tendens att vara en liten gråskala. Det är inte svart eller vitt, så att säga, brukar säga, det är inte binärt. Har man höga nivåer av både och, så kommer det vara bättre än att man bara har det ena och det andra. Och lite grann som jag var inne på, det är väldigt ovanligt. Det går nästan inte att producera antikroppar som är effektiva utan att man har T-celler. Det går faktiskt utan att man har B-celler som producerar antikroppar att generera T-cellsvar. Men det skyddet kommer nog inte vara lika bra, eller det kommer inte vara lika bra som om man har både och, skulle jag nog säga i slutändan. Mm. Och sen är det också svårt att även om du mäter idag och så har du så här höga antikroppar, så här höga T-celler. Men det kanske inte gäller om 3 eller 6 månader. För vi vet att antikroppar går ner med tiden och att skyddet minskar. Det kommer nya varianter. Så du har ju inte skydd för evigt. Och där nedgången varierar mycket mellan om du är äldre så kanske du har liksom sämre förmåga att liksom generera immunitet och kanske går ner snabbare. Och det ser vi ju nu att det finns lite nu infektioner som börjar komma på äldreboende trots att man är vaccinerad. Så det är då liksom inte skydd för evigt och man behöver liksom boostra upp det här olika hos olika grupper av, i befolkningen. Mm. Jag tänkte att vi skulle komma in lite grann på de kliniska studier som pågår just nu. Mm. Ni får berätta om bland annat vaccination av patienter med olika immundefekter. Ja, och då är ju så här att det finns ungefär 40 000 personer som har grav nedsatt immunförsvar i Sverige. Och de har sett att man svarar sämre. Eller när vi började vår studie så fanns det inte så mycket data. Och det finns en stor grupp och, av olika patientgrupper som har nedsatt immunförsvar. Men i vår studie så har vi då vi har 5 olika grupper av patienter med nedsatt immunförsvar. Och det är de med medfödd immunbrist, det är de med HIV, de med blodcancer, KLL, de som är organtransplanterade och de som är ställs transplanterade. Och då har vi studerat 449 patienter så har vi jämfört med 90 personer som är friska kontroller. Och då har de här fått 2 doser av Pfizer-vaccin. Och
om man tittar på en bild här och tittar på hur många av patienterna som har fått två doser av Pfizer-vaccin och bildat antikroppar 35 dagar efter man har fått vaccindosen. Då ser man hos friska kontrollen så var det 100%. Alla fick antikroppar, men om man hade de här grav nedsatt immunförsvar så skiljer sig väldigt mycket om man fick det eller inte. Och om man tittar på organtransplanterade som hade ett sämst svar, då var det bara att saknades antikropp hos hela 57%. Det betyder att de måste skydda sig och leva isolerat och är, liksom, är risk för att kunna få covid-19. Och HLL-patienter, då saknades 37 patienter. Och det är inte bara att de saknar antikroppar, att om de blir sjuka så har de mycket högre risk att dö av covid-19 när de väl kommer in på sjukhuset. Då är det väldigt viktigt att vi kan skydda de här patienterna. Och vår studie låg också som underlag, en av underlag till Folkhälsomyndigheten. Och nu finns ju ändå rekommendation att den tredje dos ska ges till de här gravt immunsupprimerande. Och nu har ju också kommit rekommendationer, man ska, även de äldre och de som är, liksom, arbetar kring dessa personer ändå ska få vaccination. För vi har ju sett att det, hos äldre går också ner med immunitet. Men vilken effekt har en sån boosterdos då som man ger? Ja, det är det att det, när man går neråt och man ser boosteret, då har man sett att man får väldigt bra svar uppåt av äldre. Hos de här som är gravt immunsupprimerade så finns det små studier där man försökt booster upp med tredje dos. Hos vissa kommer man svara, hos vissa inte. Så det är inte alla som kommer svara, men hos äldre, de har bättre svar än de här gravt immunsupprimerade. Så de har man sett att det blir ganska bra svar. Man kan säga så här, det finns en del studier som du är inne på. Organtransplanterade är ju verkligen den gruppen som har verkar som har reagerat sämst på vaccinet. Lite förvånande, men de är på starka läkemedel som hämmar, kan man säga, celldelning av B- och T-celler, alltså de här cellerna som är viktiga för att kunna generera bra. Varför är du förvånade? Jag tror att jag kanske generellt var lite förvånad, för jag tänkte nog åtminstone att det skulle finnas andra individer som de är medfödda med brister, blodcancer som kanske skulle svara ännu sämre. Men även jag har ju lärt mig någonting på vägen, vilket är väldigt bra också. Och där har man ju någonstans sett det från studier innan också, att en del av dem svarar sämre kanske på andra vaccin också. Men att det var markant den gruppen också som svarar sämre på det. Då vet man, en del studier börjar komma ut bland från Israel, en del från USA, som menar på att kanske man kan få upp antikroppar ungefär 50% av de här som inte hade några antikroppar alls. En fjärde dos, om man börjar titta på, kanske kan få upp ytterligare sen 25%. Men det kommer fortfarande alltid finnas några tyvärr som inte svarar på det. Och det kan jag nästan konfirmera sig också utifrån de studier som vi har gjort också på den här cellmedierade immuniteten, alltså T-celler, att det verkar inte som att det heller kommer upp. Så att det kan vara så i framtiden, och det här vet så bättre om, att man kan kanske få modifiera behandlingarna på något sätt om det är så att man ska få en bättre vaccineffekt. Men tesen är att det skulle ha att göra med då att de är så starka mediciner att det är liksom slutförsvar. Exakt. Så både B- och T-cellerna, deras förmåga att kunna dela på sig i de här individerna är eftersatt. Så de svarar inte tillräckligt bra på vaccinet av den anledningen. För det hämmar cellproliferation, alltså delningen av immuncellerna, som tyvärr är upphov till att de inte får de här antikroppsnivåerna. Mm. Och eftersom så länge de står på de här behandlingarna så kan det vara svårt att få upp det. Och då kan man tänka sig, går det på något sätt att lyfta, ta bort medicinen strax innan man får vaccination och sätta tillbaka några veckor efter vaccinationen. Men det är också en risk, för de här immunnedsättande läkemedelsbehandlingar, då står man ju på grund av att man har cancer i botten eller organ som man inte vill stötas bort från kroppen. Så det är ju också en balans med risker och fördelar här. Mm. Så det är svårt att överväga. Så har man ett redan kraftigt nedsatt immunsystem, då behöver man trots vaccinationen ändå vara väldigt försiktig. Precis, ja. Mm. Yeah, yeah. Och då är det därför viktigt att vi får upp vaccinationstäckningen så högt som möjligt för att skydda de som har vaccinerat sig men inte svarar på det. En aspekt med det här också som man ska komma ihåg, det är att vid den här dagen, dag 35, så är det vid den tidpunkten där man nästan har högst antikroppsnivåer. Det är då, om man vill kolla någon gång för att säga, okej, när har man som bäst skydd nästan, så skulle jag nog kolla 2 veckor efter att man har fått sin andra dos.
Och då fortfarande som sagt så ser vi ändå att hos väldigt många så saknar man antikroppar. Så det kan vara så över tiden att en del av dem som har antikroppar, och det vet vi också från vår studie, att en del av dem har ganska låga nivåer men de hade ändå positivt antikroppssvar. En del av dem kanske nu till och med har ett negativt svar och kanske har ett väldigt dåligt skydd därigenom. Och det ska man komma ihåg också med de här vaccinerna, det är att de är ändå väldigt effektiva på att inducera bra antikroppar. Men vi har sett det, kom ut lite nyheter här nyligen från en annan studie i Sverige om att antikropparna kan avta lite grann. Trots det så skulle jag nog hävda att man fortfarande har de här minnescellerna som kan bekämpa det. Men frågan i de här patientgrupperna, det är hur bra man har det här minnet kvar efter en 6-månadersperiod. Och det är därför det är viktigt att kanske boosta upp ens svar lite mer. Och det viktiga att tillägga att det här är ju gravt immunnedsatta patienter. Många, känner vi någon som säger, nej men jag tror jag har dålig immunförsvar, jag får så lätt förkylningar och det är ganska mycket. Det är inte det vi pratar om, det här är riktigt nedsatta liksom, immunförsvar med olika mediciner eller om man har medfödd defekt eller någonting. Mm. Ja. Men vad är bäst då? Är det att vara immun efter naturlig covid-infektion eller efter att ha blivit vaccinerad? Ja, en stående frågan som många tycker om att diskutera. Generellt så brukar vi alltid säga så här, att det är ju klart att det är bättre att få ett vaccin och få inducerad immunitet därigenom, för det betyder att man behöver inte genomgå sjukdomen. Men man kan säga så här, de ger lite olika delar. En naturlig infektion kommer ju, det kommer i de flesta fall ändå, det kommer ge antikroppar, det kommer ge ganska bra TC-svar som kommer vara ett robust sådant som vi har visat på eller många andra visar på. Och så tror jag att det kommer framförallt vara sånt som jag är intresserad av, det är att det kommer bosätta sig kan man säga efter naturlig infektion i våra slemhinnor på ett helt annat sätt än om man tar en spruta här i armen. Och det här är ganska ny kunskap som man börjar förstå sig bättre på. Det är att de här minnescellerna, de sätter sig här i svalg och i näsa och kan väldigt fort till exempel producera nya antikroppar eller ta koll på en virusinfekterad cell om man ser det. Det gör inte riktigt vaccinen på samma vis tror vi. Men däremot vaccinen gör väldigt bra, det är att inducera väldigt höga nivåer av antikroppar som spiller över i salivet till exempel. Och under en ganska lång tid framöver skulle jag säga ändå skydda bra mot svår sjukdom. Så de ger lite olika typer kan man säga av immunitet, men i grunden så kanske det är ändå bättre, eller det är ju bättre att såklart att man får ett vaccin än att man får infektion. Ja, för att hoppa in det, för att få covid-19. Då innebär det att du har risk för att få svår covid och dö av det. Medan risken för svåra biverkningar med vaccin är ju väldigt, väldigt liten. Och om man får naturlig infektion, då kan man också få post-covid. Det är ändå upp till 15% som kan få det. Och även de som inte får svåra symptom. Det är många som säger att man blir aldrig likadan efter, liksom ett år efter. Man är inte riktigt orken eller man blir lite andfådd när man går. Medan det liksom medför inte post-covid med det. Och om man får naturlig infektion är man smittsam också. Det är man ju inte om man är vaccinerad. Så det finns olika sätt varför ändå vaccination är föredra. Mm. Men man har också sett att om man har haft covid-19 och vaccineras, då får man också mycket bättre skydd mot smitta och svår covid-19. Så att, och det är nästan den bästa kombo av alla. Bredden och kanske och liksom titeln, hur högt skydd man kan få. Men det är som ingen strategi att eftersträva att man ska få covid-19 först och vaccineras. Utan det är vaccination som gäller, även om det kanske avtar lite snabbare än naturlig infektion. Men det finns ju nu boosterdoser man kan få det. Ja. Det pratas ganska mycket om det också, just det här med att man ska kunna få ett lokalt immunrespons i svalg och i näsa. Därför att, så har det varit väldigt hett tycker jag på tapeten, vilket jag tycker är bra. Det är att man kanske i framtiden kan ge så här nasala vacciner, alltså att man egentligen tar en nässpray med vaccin som skulle kunna ge upphov till det här lokala skyddet på ett bra sätt. Lite bredare kanske immuniteten. Och det kanske är det som kommer vara i framtiden. Man kanske får en shot i armen och sen så tar man en puff i näsan. Och det kanske kommer vara någonting som vi eftersträvar i framtiden just för den här typen av infektioner. Kanske mot influensa, där det faktiskt finns den typen av vaccin redan också som är effektiva. Det tror jag på åtminstone, om jag skulle säga om någonting i framtiden. Jag tycker det skulle vara viktigt kanske att fundera på åtminstone för att kunna skapa både och på något sätt. Mm-hmm. Och vi har ju tidigare diskuterat om att det kan ju vara så länge
SARS-CoV-2-virusen cirkulerar i samhället. Och det finns ju bland barn, bland ungdomar och liksom även i vuxna befolkningen, så vi är inte alla vaccinerade. Så utsätts man även som vaccinerad för virusinfektioner. Dels är det andra virusinfektioner, men också SARS-CoV-2. Och det kanske inte alltid ger så mycket symptom. Nej. Lite halsont kanske, eller ibland kanske inte märka av det. Och kanske man kan boosta upp lite. Även mellan boosterdoserna och få någon slags liten naturlig immunitet också. Mm, precis. Men det blir inte samma, för man har ju sett att om man har naturlig infektion, att om man har svår covid-19 och ligger på sjukhuset, då har man ju mycket starkare immunsvar än mild. Så det kanske inte boostar upp den riktiga. Och samtidigt ju, om man hamnar på sjukhus, finns ju också stor risk att du dör. Så att ja. Det är en... Förra sommaren så var det väldigt mycket rubriker i medierna. Ni fick väldigt stor uppmärksamhet för en artikel som hade varit i vetenskaplig tidskriften Cell, som visar att fler kan vara immuna mot då corona än vad som hittills hade framkommit. Vad har hänt sedan dess? Det kommer ju lite grann på något sätt tillbaka till det här, just att, att det är inte fler som är immuna. Alltså, det är ju fler individer som har, vad vi kan se, en del andra också, det är att det finns fler individer som generellt i populationen som har de här TSS-svaren jämfört med antikroppar. Men det betyder inte att människor ska gå omkring och se sig själv som att de nu är immuna, att man är fullständigt skyddad. Jag tror att det där på något sätt har blivit tyvärr lite fel, men generellt också med flockimmunitetsdiskussionerna som tidigt pågick också, att jag har fått en infektion, jag har fått ett vaccin. Jag har antikroppar, därför är jag fullt immun. Men lite grann som jag diskuterat så är det inte så. Det är ingen sköld runt omkring sig i ett immunsvar. Utan det tar udden av viruset som gör att resten kanske med försvar kan ta hand om det, så du knappt känner av någonting. Men jag skulle inte säga att man går omkring och är immun för att man har det ena eller det andra. Men det minskar risken betydligt mycket mer för att man ska få mindre svår sjukdom. Däremot, och det är egentligen det som studien kanske, vår studie framförallt gick ut på, det var att visa att individer som hade mild sjukdom och kanske knappt hade några symptom, att de hade ett robust immunsvar. Det fanns vid den här tidpunkten ganska mycket studier som kom ut som menade på att en del individer, de kanske fick antikroppar, men de droppade av väldigt fort. Och egentligen vad vi var ute efter då att visa på, det är att okej, om det skulle vara så har man fortfarande den här TSS-immuniteten, ett minne, man kanske har B-celler också. Och sen så har det ändå visat sig med tiden, med tanke på att antikroppstesterna har blivit bättre bland annat, att det är de flesta, ska jag nog ändå säga, även om det ibland kommer ut studier som är att vissa inte ser och konverterar, men att de flesta ändå de får bra antikroppar. De får ett bra TSS-svar också, och lite grann som Sue var inne på, kanske framförallt de som har svår sjukdom. Och det var egentligen huvudfyndet, kan man säga, kring det. Det var att inte spä på den här rädslan att vår immunitet är dålig även om man har haft en infektion, utan det var snarare att säga att när vi tycker att det ser ut som att det ser robust ut och bra ut. Och i all ärlighetens namn så tycker jag att det ändå visar sig ganska väl ändå att det är ganska få som reinfekteras med viruset efter att man har genomgått infektion, och att det ger ganska bra svar i slutändan. Mm. Men det här sköld du pratar om efter vaccination, som alla kanske tror att man har kanske mer, men det har ju studier från Israel visat i somras att skydd mot infektion har ju gått ner till 40%. Det är ju som 100% skölden har ju gått minskat till 40%. Mm. Och det finns ju community-studier från Danderyds sjukhus i Sverige att var 7 månader så har det liksom gått ner till 15% av den ursprungliga antikroppsnivån. Så det minskar ju betydligt. Men skölde mot svår covid-19 eller hamna på sjukhus, det var ändå kring 80%. Så det är ju högre från Israel-studien än smitta. Men så att den skölden, man kan inte tänka att den är status. Den minskar med tiden, man måste boosta upp igen och åka upp. Och sen liksom får man gå ner och sen boosta upp igen. Så tror jag man får se. Det är ju så immunitet fungerar på något sätt också. Jag tror att det är många, skölden på något sätt brukar ofta förklaras till att vi har steril immunitet. Alltså att du får inget virus som bryter igenom för att du har de antikropparna som finns i salivet och annat. Men det är ingen norm. Det är inte riktigt så immunitet fullständigt fungerar. Och faktum är att när man gör studier till exempel på non-human primates, alltså på apor och andra djurmodeller, så ser man det att även om man har antikroppar
så kommer alltid lite komma igenom. Men det är det som är så bra med antikroppar. Även om 10% bara kommer igenom, man blir infekterad, så kanske man inte känner av det. Just för att man har då ett bra TC-svar, du kanske har andra komponenter i vårt immunförsvar som är viktiga där för att kunna ge ett bra skydd, så att man knappt känner av det. Och det är lite som så inne på, för i början var det ju mycket så, det var 95% effektivt av vaccinen. Men nu börjar man komma ner lite grann. Jag tror att det har mycket att göra med att det var just i början när man mätte de antikropparna, de var väldigt höga. Så var effektiviteten väldigt hög mot att få symptomatisk sjukdom, ska vi säga då. Men med tiden när de går ner så har den effekten försvunnit lite grann. Men precis som du är inne på, så verkar ändå som att vaccinerna skyddar ju bra mot svår sjukdom. Och det är väl egentligen det kanske viktigaste. Sen vet vi inte fortfarande med post-covid om det skyddar bra där. Men det tror man, och det är väl det som fortfarande är en annan aspekt som man tittar på. Så bara för att sammanfatta, vi är inte 100% skyddade mot sjukdomen, men kroppens förmåga att omhänderta förbättras betydligt. Så att, ja, precis. Ja. Det blir inte lika svårt sjuka, eller? Ja, så ska jag klassa det. Man får ner dödstalen kanske. Ja. Och jag tänkte på att skydd mot infektioner, det beror på själva viruset. För vi har ju andra infektioner som hepatit B-virus, där man boostar upp med 3 doser först. Och sen har man 20-30 års immunitet. Medan det här viruset vet vi kan förändras på annat sätt än andra som mer stabila virus. Och därför behövs det, liksom, det kommer nya varianter. Kanske ibland när viruset förändras så kan det också vara att viruset inte är lika sjukdomsalstrande. Det kan det vara också. Men kanske mer smittsam, och då behöver liksom vacciner också liksom, utvecklas i takt med det, som influensavirus. När man behöver ta varje år nytt influensavirus för viruset utvecklar sig eller muteras. Mm. Ja. Det är egentligen någonting som jag tycker vi är ganska dåliga på i Sverige. När jag forskade i USA så var det, då samlades man en gång om året och man skulle ta sin influensaspruta. Inte så jättemycket för sin egen skull, men mycket faktiskt för de äldre i samhället. För det är tusentals människor som ändå dör i influensor varje år. Och det kanske är så att det är det man får se här en framtid däröver också med det här. Att det kanske kommer uppgradera vacciner. De här vaccinerna som har nu fungerar ju inte riktigt lika effektivt mot delta. Det kanske kommer ett nytt vaccin nästa år som vi boostar vårt immunrespons med. Efter kanske 6-12 månader efter att vi fick den ursprungliga 2 doserna. Jag tror att det kan kanske bli så. Och sen är ju frågan då, hur länge ska det hålla på? Det vet vi inte. Det kanske är så att 3 doser räcker för många personer. Men som sagt, de här immunsupprimerade äldre tror jag kanske ligger i den zonen att man måste nog ta ett vaccin kanske varje år. Lite likt det med influensa. Men som sagt, vi har gjort det. Bieffekterna är, tycker jag, ändå inte jättehöga i och med att man har testat den på miljardtals människor ändå, får man ju säga. Och än så länge så verkar det inte som att det har kommit ut några bieffekter som är extrema. Mer än att det finns unga män till exempel, som får, en del som får myokardit. Men jag skulle ändå, jag anser någonstans ändå att vacciner har räddat många fler liv jämfört med hur många som har åsamkat skada i och med att man har fått. Ja, det har ju förekommit svåra biverkningar också, eller med hjärtmuskelinflammation och andra, och det finns ju också allergiska chock och så, så att det kan ju förekomma, men det är så mycket, så här liten del jämfört med hur många som kan bli svårt sjuka. Ja. Jag tänkte vi skulle backa bandet lite sen till innan pandemin, för du nämnde här inledningsvis att du forskade på HIV tidigare under din doktorandtid och postdoc. Kunde du ana då att de analyser och metoder som du jobbade med då skulle få betydelse under en världsomfattande pandemi? Nej, det trodde jag nog inte, kan jag säga. I ärlighetens namn så var det ju ganska många. När jag doktorerade, jag fick min doktorstitel, så fokuserade jag på HIV. Och sen så var jag lite varit och kvalet om jag skulle fortsätta med virus eller om jag skulle gå över till cancer, kanske hålla på med det. Det var ganska hett på den tiden. Det är fortfarande det, såklart. Många som dör i det. Men någonstans så följde jag faktiskt mitt hjärta där och sa att jag tycker att det är viktigt ändå att fortsätta forska på något, på ett område man själv är intresserad av. Det finns inget HIV-vaccin, det finns ingen bot mot det. Det finns fortfarande jättemycket att göra där. Men de teknikerna som jag bland annat lärde mig i USA låg till grunden mycket av de studierna som vi har gjort. Men ärligt talat, även för vaccinutveckling,
för antikroppstestning. Mycket av det som vi gör idag och som vi tar, som vi egentligen tror är någonting som kanske man utvecklade i förrgår, det är ju på grund av att det fanns en basalforskning inom HIV men också många andra virus som har gjort att man har byggt upp den här kunskapen över tid och som gjort på till att vi nu kunde till exempel utveckla ett vaccin på ett väldigt snabbt vis. Mm. Och det här är intressant för också den kunskap som utvisas nu av covid-19-forskning, det kommer också att ligga till grund för annan forskning. Nu kommer ju mRNA och vaccin kunna användas för cancerbehandlingar, så det är utveckling som gynnar ju vi. Det här forskningen har gynnats av andra forskning, men den covid-19-forskningen kan också ge bidrag till andra forskningar. För det har aldrig testats i sån här stor grad mRNA och vaccin, många, och se att det fungerar utan jättemycket biverkningar. Ja, men jag håller med, det är liksom pay it forward på något sätt. All den forskningen vi gör, den fria forskningen som vi gör mycket, det ser man ju, Nobelprisen hela tiden. Det är ju, nu vet vi inte vilka som kommer få Nobelpriset idag, men låt oss säga att det skulle kunna bli någon av de här individerna som bland annat tar fram kanske mRNA-vaccin, kanske någon i framtiden. Det var inte som att de forskade på det en gång i tiden för att de trodde att de skulle ta fram ett vaccin mot ett nytt coronavirus. Utan de var ju intresserade av att kunna se hur kan det här mRNA generera ett effektivt immunsvar mot HIV, RSV, kanske andra virus. Men sen så appliceras den tekniken på det här nu och nu befinner vi oss där vi gör idag. Och det är ju det som är så häftigt med forskning, just att vi vet ju inte idag när vi sitter här. Vad kommer nästa grej bli? Och man får påminna sig själv lite grann om det där ibland när man sitter i labbet och när man är forskare som jag är och inte hjälper patienter som så gör, så får man påminna sig själv om det ibland, att det vi gör nu kanske kan spela en viss roll faktiskt i framtiden. Som det här med att en tredje dos till exempel kanske nu ges eller kommer börja ges till patienter som är organtransplanterade, och det är i grunden på grund av den forskning som vi gör. Du nämnde här innan sändningen att dina kollegor, när du ville forska på HIV, så var man lite sådär, men ska du verkligen hålla på med det? Ja, men, det är lite så här ute. Ja, men precis. Och jag har ju många som fortfarande, eller vissa, jag ska inte säga många, inte längre. Mm. Men det är ju ett problem i Afrika och det påverkar inte oss så mycket. Men i all ärlighetens namn, det är ju precis det som är grejen någonstans, tycker jag också. Det är ju, alla innan har ju så många varit intresserade av det här, men HIV och AIDS på 80-talet, det var ju riktigt läskigt i och med att det var en dödsdom för många människor. Så många där kommer ihåg det, men en del av den yngre generationen förstår ju inte riktigt det här. Egentligen kan jag säga mig själv för att jag är relativt ung. Men det var många som rynkade på näsan, tyckte det var väldigt konstigt att varför ska du fortsätta med infektion som vi ändå kan kontrollera bra med de här behandlingarna som finns idag. Men jag tyckte ändå att, nej, jag följde mitt hjärta och kände att det var viktigt att göra det. Det är slitigt som det är forskning, och om man ska hålla på med någonting man inte tycker är särskilt kul, då är det ingen idé att hålla på med det, brukar jag säga. Så att, ja. Mm. Vad tur att du gick på magkänslan då. Ja, precis. Men så, du jobbar ju som sagt kliniskt med patienter. Hur har det varit att jobba kliniskt under pandemin med allt med skydd och avståndstagande, höll jag på att säga, distans? Ja, nu har jag jobbat mycket som chef på infektionskliniken och mycket forskning också mycket under den tiden. Men det har ju varit väldigt slitsamt för de läkare som har jobbat. Mm. Men själva forskningen har ju också blivit mycket annorlunda. Mm. För att tidigare kunde vi ju kalla patienter till mottagningen eller ta prover på avdelningen. Nu var plötsligt patienter isolerade i ett rum. Och det var ju ont om skyddskläder i början också, så att då pratade vi med patienter på telefon, som de rymdes vid studien. Då fick vi prata på telefon och informera och titta varandra genom en glasdörr och få samtycke. Brukar vi få att man deltar i studien, då fick de visa det på rutan, fönsterrutan, att det är godkänt och skriver på. Så fotade vi av det bak som utanför, och det var helt annan forskning som kunde göras. Och ja, mycket liksom logistik som behövde vara på plats också. Alltså det är mycket annorlunda forskning också när man går hem. Patienten isoleras ju i hemmet. Det är inte bara att kalla någon för återbesök och ta prover heller. För då måste man också, forskningssköterskorna, byta om, träffa dem ute på tältet, ute på en parkeringsplats, ta prover, byta om, sanera rummet. Och sen, så det kräver ju mycket, mycket mer resurser att göra forskning på de här smittsamma patienterna.
Och tidigare på infektion så sa vi att vi kan testa max 10 patienter per dag. Och då är vi ändå en av de bästa beredskap i hela Sverige. Vi har uppdrag på Karolinska att kunna ta och testa och ta hand om de här högsmittsamma patienter. Under våren förra året när all presenärerna kom tillbaka och det var generell rekommendation när vi skulle screena, då testade vi 3000 patienter på 3 veckor. Det var en uppskalning av provtagning och sen skulle vi ringa ut 3000 prover. Ja. Och då satt alla läkare, nästan igenom, sekreterare fick också hjälpa till. Och det var helt galna liksom, veckor för alla och låg på och var rädda för det här var en ny infektion. Man visste inte om man skulle dö eller inte. Vi visste inte att de skulle klara sig så bra. Och de delvis en av kohorterna som vi gjorde studier tillsammans med som publicerade i Cell. Men i början så trodde jag var jättemycket rädsla. Kommer jag dö nu? Jag såg hur man dog i Italien som flugor. Att hur kommer jag klara mig? Och man fick ångest och vi hade jättemycket arbete att göra och så stort tryck från patienterna av förståeliga skäl. Man ville få svar så fort som möjligt. Och för de som hade positivt svar var ju också jättemycket rädsla. Vad händer nu? Vi visste ju inte så mycket. Vi visste inte om post-covid. Vi visste inte liksom, vilka behandlingar. Det fanns inga godkända behandlingar. Och det var bland annat därför vi i Sverige deltog bland annat på Karolinska också, den här remdesivstudien, för det fanns inga godkända läkemedel att ge. Men vi har blivit mycket, mycket bättre inom vården att kunna ge, man lägger patienten i bukläge, man vet hur man ska sätta in syrgas, man vet vilka som ska till intensivvården. Så om man insjuknar idag, då har man mycket bättre chans att klara sig, även om det skulle vara samma virusstam än det var precis när man, pandemin kom. Men jag tänkte på det inför det här samtalet att vad lätt man glömmer hur kaotiskt det var för drygt 1,5 år sedan. Mycket ovisshet och jag vet att det hann inte levereras skyddsmaterial i tid. Var på något, jag vet inte om det var SÖS, man gjorde, stod i tidningen, man gjorde visir av kontorsmaterial och fabriker som de ställde om sin verksamhet för att hjälpa till och göra skyddsmasker. Och, och så där. Tycker ni, har ni liksom, förutom att det har gjorts otroligt snabba framsteg inom forskningen, har rent metodologiskt har ni, så att säga, man brukar säga att kaos är kreativitetens barnkammare, finns det något uttryck med läst någonstans. Har ni liksom dragit andra lärdomar från pandemin? Jag menar det här bara som sagt sköta patientkontakter på det här sättet och man kan inte mötas live och så. Alltså jag kan ju reflektera lite grann kring det i början också. Det var ju, nu träffar ju inte vi patienterna på samma vis som ni gjorde, men vi var ju ändå tidigt inne i de här högteknologiska labben med hög säkerhet för att vi hade ju inte ens tillgång till vanliga munskydd tidigt när vi skulle göra den här forskningen. Och vi analyserade prover, hur smittsamt var det här? Lite grann som människor har beskrivit det kanske mer när HIV-pandemin en gång, eller när det kom fram på 80-talet. Så att, och det var därför till viss del, nu ska jag inte klappa mig själv på bröstet, men till viss del därför jag sa det. Okej, men då går jag in och gör till viss del den här forskningen. För det var andra människor som var rädda under den perioden. Och kände sig inte bekväma med att göra det. Men vi lärde oss extremt mycket av det, precis som du är inne på, hur man kan hantera det. Och idag så skulle vi hantera det helt annorlunda än vad vi kanske gjorde då. Och nu finns det ju tillgång till bra skyddsmasker och vi kan arbeta relativt nära varandra. Men vi har vissa regler fortfarande kvar. Att vi vill inte vara lika många på samma plats när vi jobbar inom våra laboratorium. Och vi har verkligen försökt att anpassa oss. Vi har kvar en del av de reglerna fortfarande även om restriktionerna har lättats lite grann faktiskt. Och det gjorde också att andra aktörer, andra forskare kom in och klev in. Till exempel för Kungliga Tekniska Högskolan och började sätta upp massor med stora laboratorier när man kunde testa väldigt massiva. För det var ju, testningskapacitet var ju väldigt, väldigt begränsad. Och det ställer till lite grann nu för när vi studerar post-covid patienter, då är ju många som hade symptom i början av pandemin som aldrig fick testa sig. Och nu känner jag sig lite förtvivlad att nu har jag post-covid-symptom och man ska också studera och forska på dessa. Då har de liksom inte riktigt fått diagnosen, man har symptomen. Så att, ja, det blir lite en dilemma där. Jag håller med. Vad tror ni om framtiden? Kommer vi behöva lära oss att leva med den här sjukdomen? Ni har ju berört det lite grann under samtalets gånger. Alltså det är en zoonotisk sjukdom, alltså det sprider sig från djur till människa, så det kommer alltid finnas en naturlig reservoar tyvärr i fladdermöss och andra djur som det kan infektera.
Det gör det lite svårt att utrota det, kan man säga. Plus att viruset ändå muterar, som vi har sett. Däremot muterar inte riktigt lika effektivt som vissa andra virus som vi har mött på, som HIV och hepatiter och influensa för en del också. Men jag tror nog över en överskådlig framtid ändå faktiskt att vi nog kommer att behöva anpassa oss mycket mer till det här viruset. Och att vi kommer att, sen får man se om det är så att vi kommer behöva leva med det för evigt eller inte. Men jag är mer inställsam på det än vad jag kanske var i början, där jag trodde verkligen att det fanns en chans att kanske utrota det. Men med tiden har jag blivit tyvärr lite mer skeptisk till det, ska jag nog säga. Mm. Jag tror att det är någonting som vi har lärt oss, det är att det vi liksom prognostiserar brukar slå in fel också. Vi är ju inte riktigt där vi var. Vi hade mycket, många forskare hade föreställningar hur det skulle gå. Och jag tror att viss myndighet sa också, nu har vi peakat i april. Jag tror att vi får vara ödmjuka, tror jag, i allting vad vi förutsäger. Men om vi gissar ändå med den reservationen, vi kan mycket ha fel och sitta här om ett år och säga att allting vi sa var fel. Ja. Men vi tror ändå att vi kommer att leva med det längre tid framåt. För att vi ser ju inte, alltså, det kommer nya varianter fortsatt. Mm. Inte bara delta, nu är det ju som andra varianter som uppkommer. Och vaccinationstäckning är ju inte hög i hela världen globalt sett. Och det kommer att ta tid. Och vissa utvecklingsländer kommer inte vara så hög täckning, trots om 2 år tror jag inte heller att det kommer att vara 100% täckning på något sätt, eller 80% eller 70% eller vad det behövs. Så det kommer att bara snurra runt. Ja, det är och vi är så globala. Västvärlden är vi vana att resa. Många svenskar åker till Thailand varje år. Man åker till Kanarieöarna på somrarna och man hälsar på. Så det är helt denna levande. Och så länge vi gör det så kan vi inte i Sverige bara kunna ha hög vaccintäckning och klara sig, utan det kommer att snurra runt. Nej, jag håller med. Det är en jättebra poäng som du tar upp i med det också. Det är någonting som vi inte tänker på ibland när man sitter i den bubblan som vi befinner oss i. Jag hoppas, jag läser någonstans om att 12 miljarder doser skulle produceras på ett år nu mot covid. Så att det vaccinet. Det kanske är så att möjligheten finns i framtiden att man kan distribuera det. Men det är ju någonstans så, precis som du säger. No one is safe until everyone is safe. Och det är ju någonting som vi faktiskt har lärt oss med tiden, att det verkligen är så. Och så länge inte vaccindistributionen är bra i länder, till exempel i Afrika och andra delar av världen, så kommer det faktiskt vara svårt att kunna utrota det. Det bildar en reservoar på de här ställena. Och vi reser mycket, så att det är en annan aspekt som jag tror är viktig också att tänka på i det här. Mm. Och det med social distansering som vi ändå kunnat hålla på ett visst sätt, det är ju inte riktigt möjligt i vissa länder. Det går ju som inte när det är som i Indien, där liksom man myllrar folk kring marknader och så. Och de har ju vissa folk länder... Folk är trångbodda, kanske trångbodda, med stor familj. Ja, och de har ju vissa länder stängt igen, som ner hela samhället, men då klarar sig inte fattiga fall man lever för dagen och skaffar föda liksom för dagen, och det är inte hållbar situation. Så det är också en ekvation som inte riktigt går ihop. Och vi ser ju nu, det är ju de är i fattigare länder, det kommer nya varianter också. Det är liksom Brasilien och Indien och vi vet liksom Amazonskogarna där det var, då vet man att nästan hela byn var drabbad, men sen även så kommer det ändå ytterligare vågor, fast man alla haft det en till. Och vi trodde att men nu har man bildat flockimmunitet, så borde det inte drabbas, men det kommer nya varianter och som drabbas alla igen och jättemånga sjuka och fyller hela sjukhusen. Så att ja. Jag tänkte, du har ju stundtal ska man säga under här dryga då 1,5 år som har gått, så har det varit ganska hårt samtals- eller debattklimat får man säga. Alltså både bland allmänheten men också lite grann inom forskarvärlden. Att forskningsresultat och olika teorier har diskuterats på debattplatser, tidningar. Vi har haft demonstrationer, folk som inte vill vaccinera sig och så vidare. Kunde ni... När ni stod i början av förra året, kunde ni föreställa er hur den här utvecklingen... För vi måste så att säga att idag står vi liksom 1,5 år senare med vaccin. Det,
måste man ändå beundra faktiskt den, all vårdpersonal och så som har jobbat med den här enorma logistiken kring vaccinationsmottagningar. Nu är det väl, vi är uppe i 76%, 75% av Sveriges befolkning som har, är dubbelvaccinerade i dagsläget. Hade ni kunnat föreställa er att ändå det skulle gå så otroligt fort? För att besvara första frågan, så nej, eller ja, det har varit ett hett... Många frågor på en gång. Nej, men det var ett hetskt klimat, det tycker jag. Och jag tror både så och jag har väl känt av det till viss del faktiskt. Med, framförallt att det är mycket människor som, ja, som jag lite grann var inne på i början, som aldrig hållit på med ett virus innan och som sitter och anser sig kunna mer än vad man själv kan om någonting. Men jag tycker samtidigt att det har varit jättebra däremot att det finns människor som har satt sig in i det. Det finns problematik och hantering som kunde säkert ha skett bättre. Men där måste jag säga att jag åtminstone har blivit betydligt mycket mer ödmjuk med tiden. Just det som Sue sa innan. Det finns saker som vi trodde för ett och ett halvt år sedan som skulle utvecklas på ett helt annat vis. Jag tror nog inte det skulle ta så lång tid att utveckla ett vaccin så fort till exempel. Jag tror väldigt få hade. Framförallt ett vaccin som hade så bra effekt. Och som någon sa, var det så tidigt att vi kanske trodde att var det för bra nyhet att det var 95% som skulle skydda det? Ja, kanske lite på något sätt. Man kanske kunde ha tänkt till, jag kunde ha tänkt till mer och fundera på det här med avtagande immunitet till exempel. Men jag hade nog inte tänkt, det har gått fort och jag, precis som du säger också, som ni inte pratar så mycket om, med behandlingen. Patienter går framåt. Häromdagen så kom Merck, ja, ett läkemedelsbolag med ett nödgodkännande för ett nytt medicin som kan sänka med 50% till exempel sjukdomstillståndet i de som har lite mer mild måttlig sjukdom. Så det har ju gått undan som aldrig förr. Enorma framsteg både på den kliniska sidan och på forskningsdelen. Ja, men verkligen. Metodutvecklingen går framåt. Vi har bättre metoder kunna analysera immunitet idag. Jag själv har tänkt jättemycket på det här under ett år som jag aldrig reflekterade kring innan på samma vis faktiskt. Men jag håller med om att det har blivit lite hätskare debattklimat. Mycket kritik och sen har liksom också forskarsamhället delats lite. De som är lite politik kommer in lite prov Folkhälsomyndigheten eller mot Folkhälsomyndigheten. Och jag vet att det är forskare som liksom verkligen separeras på grund av det. Men det har blivit otroligt mycket känslor kring det och liksom hetskare. Och samtidigt har ju också nya som forskarkonstellationer också påbörjats och som ändå samarbetar. Så det är både gott och ont liksom uppkommer från det här. Och jag trodde inte heller i början att vi kände till att det var snabbare process för vaccinutveckling, men ändå att det lyckades komma så snabbt ut och med så bra täckning från början. Det var jag ändå, hade inte riktigt förväntat mig. Jag trodde det skulle bli lite lägre. Vi måste ändå avsluta i lite positiv anda att trots allt så står vi i ett ganska bra läge just nu med tanke på hur snabbt den här pandemin har spritt sig. Hörrni, vi pratade lite om det i början. Törs ni sia om vem eller vilka som får Nobelpriset i eftermiddag? Ja. Det är ju många flera. Liksom, det finns liksom, mycket spännande upptäckter. Och tidigare skulle jag sagt definitivt hepatit C-forskare, men de fick det förra året. Ja. Så nu ser jag inte vidare någon. Det är klart att jag hoppas, jag har ju lite koppling till Crick och Weissman, för de gjorde sina upptäckter och jag känner till viss del lite grann den ena av dem från min forskning från när jag var i USA. Så jag tyckte det var jättekul om de har fått för upptäckten av mRNA och vaccinet där. Men jag är lite tvegad om medicin kommer med det. Kanske de får kemi, kanske dröjer något år till. Om inte annat så tycker jag sagt det innan, så har jag varit lite grann inne på att kanske upptäckterna av T- och B-celler faktiskt skulle kunna vara någonting. Av Cooper och Miller, som de fick läskepriser för ett par år sedan också. Jag tycker de borde ligga väldigt bra till. Men, Vi får se om några timmar. Ja, precis. Ja, exakt. Ja. Hörrni, innan vi avslutar så tänkte jag ska passa på att göra lite reklam för våra andra evenemang vi har under Nobelveckan här. I eftermiddag klockan 15 har vi direktsändning tillsammans med en forskare som heter Johannes Messinger och en biolog och författare som heter... men det handlar i alla fall om
hur naturen kan hjälpa forskarna att lösa samhällsutmaningar. Det här är ett forskningsfält som heter biomimetik. Och ni kan också gå in på Spotify, Vetenskapsrådets sida där, och lyssna på två förinspelade poddar som handlar om blod. För i år är det nämligen 120 år sedan som den österrikiska immunologen Karl Landsteiner upptäckte att människan har olika blodgrupper. Och det här fick han Nobelpriset för 1930. Tack Marcus Buggert och Sue Aleman för att ni var med oss idag och delade med er av era kunskaper. Och tack alla ni som har varit med i den här sändningen eller som tittar på det efteråt. Fortsätt vara nyfikna, inte minst för ert eget nöjes skull, men också för en klokare värld. Tack och hej! Tack! Tack.